Låta här blev skrevet efter jag hade varit vi hade varit 3 månader på turné med Hansen. Och när jag kom hem då till mamma och pappa så ringde inte han trummisen, vet du. Telefonen var stille. Och jag faktiskt fortsatt sur på den mamma för att jag inte fick dra dit på nyttårsaften. Så den mamma tror jag var den värsta rojula mamma och pappa hatt. Det var en grinete tenåring. Men då kom den textidén som går: It's been 9 days, 8 hours, 40 minutes, 10 seconds since you called. Och låten är Everything.